idag kommer vi köra lite TAPS, Total Accurate Battle Simulator. Och man får ändå 10 000 var i sandboxläge. Så MS kommer börja med att sätta ut sin armé. Mm. Tar man bort på... Vilken tar man bort på? Man tar bort på högerklick. Och sätter dit på vänsterklick. Ja. Okay. Eller man håller in i vänsterklick och vill göra massor. Yes. Men som sagt, det kommer bli jättekul idag. Nu vet jag vad jag ska göra. Vi kommer ta eldtunnel. Yes. Det kommer inte skada så mycket. Du tar ju bara allting. Ja. Du är redan uppe i 6000. Tog den ninja mästare. Jag tror inte det kommer gå så bra för dig faktiskt. Säkert. Mina Bella Roller kommer göra ganska mycket jobb. Ja, de där kommer inte hjälpa dig någonting. Jo, de kommer spränga av jag. Men jag kommer dö med mina armé. Nej, för jag kommer typ sätta ut en pissen så fall i början. Jag bara får stoppa dina typ. Fast då kommer ju din Barry Roller sprängas. Och nu har jag övertid. Hör? Ja, du ser det. Du har 13 typ. Du tar bort lite. Får du bort ett par kanoner? Nu har du mer. Jag ska fixa. Så nu sätter jag till lite kanoner här. Mm. Kanoner på det? Ja, förlåt. Jag ska bara ta bort. Eller så tar du bara bort en. Sätter dit en kanon och tar bort en farmer. Vi tar bort en headbutter. Ska vi bort ännu en headbutter. Plus en till. Så, nu kan du bara säga. Jag lägger till en sak som kostar 30. Ja, en barber. Så. Och nu är min kompis tur. Liam. Nu kör Liam. Okej, nu kör. Nu blir det en gammaldags vinkel. Ja, nu är det gammaldags vinkel för vi ursäktar, men... Okej, nu vi har telefon och spelar. Vi börjar med... Vi kommer inte få så många permuneringar. Du har inte alls. Vad säger du? Vi kommer inte få. Jag tror inte att vi kommer få några permanenter. Kanske Nova, men vi hoppas att vi får Nova. Vi har 4 stycken. Bra. Men YouTube, ifall du börjar med YouTube-kanal. Men shit, vad svårt att göra det här. Det börjar du som dålig. Nej, men du måste dra ner den där musen. Dra ner den. Vi väntar lite. Då går vi in här. Nej, jag ska gå in på misk. Så tar vi misk lilla M16. Man får använda Trump eller? Nej. Jo, det får man. Nej. Du, västen M16 bara mycket ner västen av alla armen. M16 är jättebra. Mm. Inte bakom träd. Så. Vi vet väl. Och så går vi. Men dålig du är. Då kör vi. Då går vi in på den här. Jag gillar ju ninjamästare. Jag kör ju dyra gubbar nu. Fast det är så bra. Du kan köra två till. Och så har jag en. Du kan köra en sån till. Jag tror det kommer. En sån. Ja, det kan du. Det kommer Murfa ner allt. Kanske du sätter den nästa vagn där. Nå, nu har jag 1000. Vänta, ska jag ta bort dem? Varför då? Du kommer inte göra något skada i så fall. Jo, kanske att jag tar dem. Ifrån Tuggerslandet. De skulle ju haft. Du har ju kvar... Nej, Liam! Du har fortfarande... Du ser ju där. Oj. Du måste dubbelklicka på dem. Hur då? Vad gör du? Upp där! Du får inte ta bort något. Dubbelklicka. Så nu har vi dem. Så. Och så tar vi bort den och sätter den lite längre bak. Är det här? Ja. Så. Frågan är om vi ska köra en kanon. Det är bra. En kanon istället. Nej, det är onödigt. Nej, tycker inte jag. Vi kör en liten kanon. Fast den kommer ju dö ganska fort. Inte ifall vi sätter den typ där. Så, då kör vi. Mm. Nej, jag är 100 kvar. Då går... Nej! Jag ska ta bort den här dina. Jag får sån. Ja, vänta. Jag ska bara sätta dig lite av mina. Vänder. Och så tar man bort det. Fast nu kan jag göra en helt ny armé. Ja.
Men jag ska gå in på lite... Det var klart, offside! Barbarians, och så kommer jag skjuta ut dem här. Nej, jag tog bort min ninjamästare. Vad sa du? Det där måste vi ta bort igen. Det här måste vi göra på. Vi tar bort allt det där. Vi kan inte ha den här videon. Varför inte? När jag håller fram ett fullfinger, då kan vi inte ha videon. Tog du fram ett fullfinger? Nej, det gjorde jag aldrig. Men då. Då måste vi ta bort den, eller hur? Vilken då? Videon. Varför då? Ja, i fall. Nu kör vi. Så. Då är det inte. Nu rönser. Jag snackar innan vi är bara. Ja, vi tar lite... Ta inte bara presents. Nej, jag sa. Oh, ninjor är bra. Bara ninjor. Oj! Förlåt! Så. Vänta, släpp! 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 Vad hände aldrig om? Så. Hans lilla problem. Jag härmar honom. Mm. Du ser att jag härmar dig. Nej, men det får man inte. Jag ska inte göra exakt hem. Du får se vad jag kommer göra. Vad ska jag? Nu ska ni få se vad jag kommer göra. Skynda. Vi gör så här. Trump. Han har två M16s. Ska du bara köra Trump? Only Trumps. Vänta, vi kör så här. Jag har bara bara Hillary. Trump, Hillary, Trump. Okej, kör. Stopp. Nu kör vi. Trump kommer att skjuta. Zoom ut. Nej, nu. Så om ni ser så kommer vi stoppa tunneln och vi kommer shotta sönder deras nya mästare. Jag tror du ligger ganska risligt till. Nej, det tror inte jag. Shit, vad händer? Titta, Trump. Hillary har fått ont. Jag tror jag vinner. Det har hänt något här med Trump. Han har tappat sina pickadoller. Ja. Trump har blivit grillkorv. Ja. Han är en... där dog en Trump. Jag tror jag vinner ganska bra. Om du vinner måste jag fortsätta ta sönder din armé. Ska jag tills jag vinner. Han är också grillkorv. Hillary, do it! Kom igen, kör. Ja, nu måste jag få sluta den då. Först har nytt. Vi käkar otrukt. Hur lång är den här videon? Du har några minuter på dig. För att när det har gått 10 minuter så slutar vi och då kör vi sandbox. Jag vet inte ifall det där är det bästa. Nej, det har ju sett. Jo, det här kan fan funka. Vad sa du? Det här kan funka. Jag tror du kan vinna med det där. Faktiskt. Jag kommer vinna med det här. Så 40 plus 20 måste vi också. Så tar vi Bosse och Lasse bak. Oj. Jag tar lite mer pengar. Nej, men... Oj, ja, det var jag som inte så mycket. Så. Du tog inte fullt med pengar. Nej. Du hade 10 kronor. Nu lägger du risligt till. Jag tror jag fast vinner. Fast nu vinner de också lite risigt till. Ja, nu vinner jag. Nu är jag här risigt till. Ja, nu vann jag. Tror jag. Nej. Jo, det tror jag. Inte den här igen. Fast din kanon kommer shotta. Och mina... Bosse! Jag har två M16 så får du inte visste jag. Jag vet. Bosse! Och Lasse! Bosse! Okej, nu är videon slut. Nu kör vi sandbox-läge efter den här videon. Så hoppas ni gillar videon. Like, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!